Då vi väl igång helt enkelt. Och Då gör vi så här. Och då är ju det här titeln på webbinariet. Jag hoppas det är därför ni har kommit hit. Att vi ska försöka förhålla oss till en systematisk och strategisk approach till AI på arbetsplatsen. Och för er som inte vet vem jag är här heller så är det så att jag heter Johannes Sundlo. Jag är Senior HR Manager. Jag jobbar som det för det allra, allra mesta. Jag jobbar på Avalanche Gaming Studios som jag då hänger upp med LinkedIn, men jag är här i form av privatperson för det här är mitt stora, stora fritidsintresse till min frus glädje och lite sorg också tror jag. Men jag gillar AI och jag gillar att klura på AI och hur det kommer hänga ihop med HR framförallt. och hur vi inom HR kan vara, hur vi kan ta en aktiv roll i att driva på den här utvecklingen kring hur kan vi se till att på ett säkert, etiskt, mänskligt sätt implementera AI på våra arbetsplatser? För det finns en massa möjligheter, det finns en massa utmaningar också. Men det här kommer att bli lite, webbinariet som jag tänker mig nu, det kommer att bli lite delat, det kommer att bli en del där jag kommer att gå igenom lite statistik och lite de bästa studier vi har egentligen kring varför man ska göra AI och HR och varför man ska tänka på det här överhuvudtaget. Och det gör jag för att sen vi sist sågs så har det kommit en massa bra studier på det. Så tänker det är bra att få med sig och sen sista delen så går vi in på okej okay, hur gör man det här då. I alla samtal jag har haft och jag har haft väldigt, väldigt mycket snack med olika personer från olika världsdelar i olika storlekar på företag. Hur har de som har lyckats få till AI på, på arbetsplatsen, de som aktivt jobbar med AI. Vad har de gjort för att, för att få till det här? Vilka knep kan vi knycka från dem helt enkelt för att hitta någon form av systematik och strategi kring att angripa det här? Så det är dagen. Det, ni, det är som sagt det är Mentimeter, det är lite test, men det är också så att eh, ni kan vara med på ett annat sätt, hoppas jag, här i detta. Så det tänker jag att ni ska få eh, testa. Det här är ingen svår fråga, eh, men, men vi, te vi testar ändå. Så om ni går till menti.com och så använder ni koden som står längst upp där 8084 så kommer ni förhoppningsvis få upp det här. Eh, nu då, om det här menti om Mentimeter funkar, så kommer ni få eh, upp att kunna välja. Hur ofta ni använder chat-GPT helt enkelt. Så väntar jag också några sekunder innan jag går vidare här måste man göra då för att få se om det kommer in några svar, men det hoppas jag att det gör. Ja, nu börjar det rassla in lite här. Någon gång ibland. Jag fick frågan igår, vad varje dag? Ja, men jag, visst tänker ändå arbetsveckan här, så varje dag på arbetsveckan i alla fall, Eller någon gång varje vecka? Lite olika här, kommer in svar. 51 personer, 54 personer. Ja, det är bra. Jag ska säga det här också att om ni vill ha presentationen så gå in på menti.com. Det är fördelar med detta också och det är så jag tänker mig i alla fall att i slutet av den här presentationen, när jag är klar med detta, då kommer ni kunna välja att få resultaten från det här och då får ni hela presentationen också eh, direkt skickad till er. Så att vill ni ha presentationen så använd Menti och var med eh, längs vägen. Så det, det är liksom moroten för att få vara med. Det är att om du är med här så får du presentationen skickad till dig sen efteråt. Men nu börjar det ändå 100 hundra, hundra svar, någon gång ibland, varje dag, varje vecka. Intressant att se i alla fall. Eh, tio som aldrig använder det. Ja, in, intressant. Det, det brukar stämma ganska väl överens med när man gör handuppräckningar också i, på till exempel olika konferenser och så vidare. Och nu har någon som hittar like-knappen också, fantastiskt. Eh, men det ser ändå ut som att de allra, allra flesta har testat det i alla fall. Eh, och, och det är ju... Otroligt egentligen när vi tänker tillbaka på det, har funnits i eh, 13 månader till snart. Så att de allra flesta har testat ändå. det ändå. Ja, tänk vad snabbt det har gått ändå. Man måste påminna sig om det ibland tycker jag. Men det här var lite bara testomgången. Nu har alla kommit in i Menti hoppas jag, eller många har kommit in i Menti också. Superkul att se. Tack så mycket för att ni är med där. Men nu, nu drar vi igång på riktigt. Och då vill jag göra det här. börja med det här och nu är jag i vägen för ett av orden här. Men, men det här är någonting som man hör om och om igen om man lyssnar på webbinarier, podcasts, ja, det ena med det tredje. Vad du än läser nästan om AI och HR så, så kommer du höra det här att HR kommer inte ersätt, ersättas av maskiner utan Hår kommer ersättas av människor som använder maskiner. Vi använder det som ett mantra nästan just nu. Det är liksom vårt stora försvar i livet att ja, men jag behöver kanske inte riktigt bry mig om det här med AI för att du vet, jag kommer nog lära mig det här längs vägen och vi kommer inte bli ersatta av maskiner. Eh, och då vill jag bara lägga till att så där är det på kort sikt i alla fall. För att om vi tittar var världen är på väg så är vi på väg mot en värld där AI kanske inte helt, men till vissa delar tar över våra arbetsuppgifter, effektiviteten och produktiviteten går upp så mycket när vi använder AI att jag i alla fall har väldigt svårt att se att på lång sikt så kommer det här ändra spelreglerna för oss på arbetsmarknaden. Allt pekar på det, hur mycket bevis som helst just nu på att det är på väg att ske. Och till exempel så kan vi ta bara från den här hösten att både LinkedIn och Stack Overflow de har sagt upp folk och direkt hänvisat det till att anledningen till att vi säger upp folk nu det är för att vi tror att AI kan göra den befintliga personalen effektivare. Så det här är ju redan på väg att hända och jag tycker att det är viktigt att belysa det. för att... Jag jag ser det här om och om och om igen på väldigt många ställen att vi använder det där återigen lite som ett mantra. Men vi, för oss är det lugnt och jag kommer inte ersätta just mig, utan det, den, andra kanske, men inte just mig för att jag kommer ju vara en av dem som använder AI och då klarar jag mig. Det, det kanske är sant, men då måste man också se till att det blir så. Man kan inte bara säga att ja, men det där kommer nog ske längre fram, utan vi måste se till, du måste se till att du håller dig anställningsbar och att vi håller också våra medarbetare anställningsbara. Så börjar vi på den härliga kvisten här. Men vad tror du, kommer AI ersätta oss? Nu måste man vara så svartvit också här, att nu får du bara ja eller nej. Det är liksom inget att välja på. Kommer vi ersätta? Och då kan man också lägga in, vad är ersätta? Är det helt? Är det delvis? Ja, ni får göra en egen, egen tolkning. Vi får se om jag, om, jag, om jag är en dysterkvist, om ni är mer positiva eller inte. Vi får se. Högt engagemang i alla fall. Torsdag morgon innan, innan jul, det är ju fantastiskt att, att ändå så många vill, vill vara med och, och engagera sig i detta. Ja, jag, jag, jag tillhör inte majoriteten än i alla fall, vi får se om de här AI-människorna kommer i ikapp här. AI. Men någonstans så tror vi ändå att vi inte kommer bli ersatta. Okej, okay. ja, intressant, vi får se. Det, de, det, det är väldigt mycket där de tvister det lärde kan man säga just nu. I detta, jag såg en post på, på Threads, Threads finns ju nu också, det är inte bara Twitter utan Threads. Där, där de sa att kring att vi kommer ha AI, alltså artificiell generell intelligens som kan ersätta oss på riktigt då. Att den har aldrig, det har aldrig varit kortare till när folk tror att den kommer. Så att vi får se, om vi träffas här om ett år kanske vi inte ersätta. Träffas vi om tio år, who knows? Men varför ska man bry sig om detta då? Jag pratade om effektivitetsökningen och nu blir det lite studier innan vi hoppar in i det konkreta. Och lite bakgrund också till varför, ja men vad, vad har vi sett? Vad, vad har både akademin och vetenskapen sett och mer kanske Lite enklare eh, populistiska studier också sett. Och det här är en BCG-studie. Eh, BCG så att det, det är då BCG som har tittat in specifikt på HR. Och vad de har sagt där är att om man tittar på HR-området och tar då generativ AI som ju då är ChatGPT och liknande. Skulle jag sagt i början också, känner ni så här, det här vad är detta? Vad handlar det om? ChatGPT och generativ AI och allt sånt där. Det här är ju inte det webbinariet, jag har gjort tidigare webbinarier om det. Titta på YouTube, så ligger mina tidigare webbinarier där, om ni känner att jag, ja, nu fattade jag ingenting. Det här, är, det här är, helt, går mig helt över huvudet. Det här förutsätter ju att du har en liten kunskap om ChatGPT och generativ AI ska sägas. Och som sagt, har du inte det så jag har jag gjort tidigare webbinarier om det. Men nu förutsätter jag lite att man har tittat på dem, bara så att ni är med på det. Och tillbaka till studien här då. Det de har sagt då att om du använder generativ AI i ditt hårarbete, specifikt hårarbete, så kan du se en 30 till 50 ökning av effektivitet. Och det här är ju BCG och jag har, ja, återigen, BCG, ni är fantastiska på så många sätt, men ibland så skarvar ni lite uppåt. Så jag brukar alltid skarva lite neråt istället och vara lite mer konservativ när vi tittar på effektivitetsökningar. Och det som är då med men det här, om vi säger att det är en 30 effektivitetsökning som kan ske, så skruvar vi ner det och så säger vi att ja, men det är 10 då. då. Då har vi verkligen varit superkonservativa kopplat till det här. Det är ändå en halv dag som du skulle kunna få tillbaks ja, varje vecka. En halv dag i veckan skulle du kunna få tillbaks, väldigt lågt räknat, om du investerade tiden i att lära dig. Vad, när kan jag använda generativa och när kan jag inte använda det? Så det säger BCG. Och det här är, det är liksom inget, det är inte så att ja det är bara om du jobbar i rekrytering som du kan få det heller, det är bara om du jobbar i L&D som du kan få det. Utan det är över hela HR-spektrat. Den bästa vetenskapliga studien som vi har, den heter Navigating the Jagged Frontier. Den här bilden säger kanske lite men inte så mycket, så vi bryter ner den lite i den här studien. Den är från Harvard. Och det som den visar det är att de, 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 de tog två, det var också BSEG-konsulter som de gjorde studien på. De tog en grupp som de sa till så här, ni måste använda ChatGPT i allt ni gör. Och då är det viktigt att komma ihåg att det är i allt de gör. Liksom, Högt och lågt, små uppgifter, stora uppgifter, ni måste använda eh, ChatGPT. Och sen sa de till en annan grupp, ni får absolut inte använda ChatGPT, ni, ni måste aktivt hålla er borta från ChatGPT. Och så gjorde de massa tester på de här, kunskapstester, intelligenstester och ja, en väldigt gedigen studie. Det. Och vad de såg då i detta, det var att de eh, BCG-konsulter som använde ChatGPT, de slutförde 12,2 procent fler uppgifter än de som inte gjorde det. De gjorde det också 25,1 procent snabbare och de gjorde det med 40 procent högre kvalitet. Och det är ju återigen då otroligt intressant tycker jag att vi kan nå de här resultaten med, med, med en, en produkt som egentligen inte kostar någonting. Nu tror jag att de använder betalversionen förvisso, men även alltså, alla har mer eller mindre tillgång till det. Här. Har du tillgång till en dator så kan du använda ChatGPT och då kan du nå om de här resultaten. Men med lite lite skarv då. För jag ska säga det här innan eh, vi gör det. det. Det som, det som det också var, är en jätteintressant, eh, ett jätteintressant resultat av den här studien, det är att de som påverkades mest av eh, att använda ChatGPT, kanske inte så förvånande egentligen, men de som påverkades mest, det var de som inte som, som var juniora, de som inte hade jobbat eh, så länge och ja, de, de som inte hade lika mycket skills, säger de ju. Det är, det är egentligen inte bara de som är juniora, det kan vara att man är senior fast inte är så duktig. Förhoppningsvis inte, men, men de som inte var så duktiga, de hade mest nytta av ChatGPT. Det, det verkade som en utjämnare kan man säga, att de som var lite sämre, de blev väldigt mycket bättre. Också intressant ur ett organisatoriskt perspektiv då egentligen. Men, men vad är haken då? Det är det här skulle komma till. Vad är, vad är haken? Jo, men det är att du måste lära dig, och det är därför den heter det är Jag Frontier och E-capabilities. Du måste lära dig när kan jag använda ChatGPT? När ska jag använda ChatGPT? För att en del saker går mycket fortare om du använder ChatGPT och en del saker går mycket långsammare om du använder ChatGPT. Och det måste man måste jobba upp den fingertoppskänslan för. Hur, hur, hur ska jag göra här? När, när ska jag gå till ChatGPT och när ska jag inte göra det? För att om du inte jobbar upp den fingertoppskänslan, då kan du bli långsammare. Och de pekar ju på att det enda, det enda sättet att komma dit, är att använda ChatGPT väldigt, väldigt mycket. Så att du lär dig och förstå, okej, okay, nu ska jag använda det och nu ska jag inte använda det. Så att det krävs den liksom, arbetet med att göra det. Eh, så lite, lite, lite bakgrund egentligen till detta. Och återigen då, sen, det här är nytt, eh, nytt sen sist, om vi säger så. Eh, så att, ja, det, det är därför som jag tar upp det. Jag tycker också det är bra att ha med sig att även om den här är inte är vetenskapligt ifrågasatt än, så det kommer säkert komma andra åsikter och som du brukar göra när det kommer till vetenskapliga studier. Men, men, men likväl så har den, ger den ändå en inblick i att om vi, om vi hittar en systematisk tillvägagångssätt kring att arbeta med ChatGPT specifikt och till exempel då generativ AI stort, så finns det reella konkreta effektivitetsvinster. Hämta hem! Och jag tänker ju att det är väldigt, väldigt få företag som skulle säga nej till att säga, ja ah, men vill du ha en, vi säger det då, bara femprocentig produktivitetseffektivitetsökning i din organisation. Det är väldigt få CEOs som jag känner som skulle säga så här, nej du vet vad, det hoppar jag över, utan de flesta vill ju det. Så då, hur kan vi komma dit? Det är väl det som är frågan. Så ja, återigen då, hur gör vi? Då... Jag har aldrig känt mig mer konsult i hela mitt liv, jag är oerhört nöjd över detta. De tre t erna Man vill ju ha bra förkortningar när man jobbar med sådana här saker. Så att nu, nu kommer vi att prata om de tre t helt enkelt. Trademark pending. kanske inte. Men, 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 men bara för att liksom rama in det på något sätt så har jag benämnt det som tre T. -n. Och det första är tid. Och det här är då hur, hur, hur gör vi detta? Hur hittar vi en strategisk approach till detta? Men det första, den första, första avsättningen här det är ju tid. Och man måste avsätta tid på ett eller annat sätt. Det är bara så. Alla företag som jag har pratat med, alla personer som jag har pratat med, vad de har gjort det är att investera sin tid i att lära sig det här, förstå det och ta till sig det. Det, det finns liksom ingen genväg där man, man måste investera tiden på ett eller annat sätt för att, för att lära sig verktygen och, och, och ja, ta till sig vad det är som händer. Det, det, det sker inte automatiskt på något sätt utan du måste avsätta tid. Och det bästa sättet är att planera in det och sätta en slott i sin kalender. Sätta en timme varje vecka om man nu inte får in det naturligt i sin vardag, men då tvinga sig själv in i det. Ja Okej, okay, jag ska göra det här. En timme i veckan ska jag sitta med att göra, eh, jobba med ChatGPT till exempel. Eller vad det nu kan tänkas vara. Omvärldsbevaka eller vad det än må vara. Men gör du inte naturligt, då måste du tvinga in det i, i den tidspressen. Du måste lära dig också. Du måste, du måste ta till dig, och såklart, de nya teknikerna och försöka förstå. Och det gör man ju bäst genom att lära sig på olika sätt. Det finns massa olika sätt att lära sig på. och Återkommer alldeles strax till det. Men, men på något sätt så måste du ta in ny kunskap i detta och du måste dedikera den här tiden. Och det gör ni ju redan nu. Det är ju 260 personer här som sitter och dedikerar tid. Eh, 21 december precis innan jul. Ja, 24 till och med nu. Jag är jätteglad. Och sen så, i den ultimata världen så kan du ju också lägga lite budget på det här. Att du, att, och nu kanske budgettåget för 2024 har gått. Men jag tror att det är väldigt bra att investera, eh, också inte bara tiden utan pengarna. Man kan investera på olika sätt, om det är så i nya verktyg eller om det är i utbildningar eller, eller liknande. Men nu vill jag ju äh, veta från er då, hur brukar du lära dig nya saker? Och det här är ju mest för att jag är nyfiken. Bara på hur lär sig folk, de här 260 personerna eller som är här. Då ska vi se om eh, resultaten brukar eh, börja rulla in här. Ja, då är det annat sätt. Det, det, det var en vag kategori annat sätt. Jag skulle ha varit lite mer specifik tror jag. Vad är annat sätt? Ja, spännande. Webbinarier är stort. Det är klart för ni här. Kanske var en ledande fråga. Man kan välja fler, tror jag också. Formella utbildningar ligger där. Har inte tid, 1 Annat sätt jag inser ju nu när den, när den börjar springa iväg så 20 att det, det, var dålig, det var en dålig kategori. Skäms på mig, får jag göra det bättre till nästa gång. Uh, 20 pers, lite drygt, 123, 127 pers som har svarat. Ja, men webbinarier ser väldigt... Uh, det, det är ju framkant här, det, det ser jag ju. Och det jag ska säga om det här, det är ju också att... Och som ni ser på resultatet, jag, nu hoppades jag lite på att det skulle bli eh, åt det här hållet, men ni ser ju att det som är längst ner här, formella utbildningar och böcker då, om vi bortser från annat sätt som vi inte riktigt vet vad det är. Men om vi tittar på webbinarier och poddar framför allt, det är ju oftast gratis. Och det, det är det som jag vill göra lite en poäng av här också, det är att det finns väldigt mycket gratisgrejer att ta till sig här. Det, man behöver liksom inte spendera ändlösa pengar om man inte vill. Men, men jag skulle ändå säga att om, om, med lite och med att ja, men, vara lite om sig och kring sig, titta på LinkedIn, titta på YouTube och så vidare. Så kan man lära sig väldigt, väldigt, väldigt mycket utan att eh, behöva betala för det. Men du måste ändå investera tiden. Det, det, tiden går inte att tumma på och det är ju en väldigt eh, begränsad mm. resurs såklart. Men, men du måste dedikera tiden. Jag, jag, jag har aldrig sett det ske på något annat sätt. Och som sagt, jag ju, försöker ju verkligen göra mitt yttersta för att bidra till lärandet på olika sätt. Så vill du ha mer inspiration så självklart liksom väl, välkomna att lägga till mig på LinkedIn och jag försöker göra mitt bästa för att dela saker där. Men intressant att se också, formella utbildningar brukar ju vara, ja, vi, vi går ju gärna till det som vårt lärandesätt, men nu ser vi här att de allra flesta Kanske inte tiden eller kanske inte budgeten eller resurserna gör det. Så att, intressant att se. Och Som sagt, hur kan man lära sig då? Man kan gå en utbildning, man kan kolla YouTube, man kan kolla podcast, man kan gå webbinarier. Det är ju, det är ju, återigen, det mesta av det här, det är ju helt eh, gratis förutom då utbildningar. Och där vill jag ju slå ett slag för min egen utbildning om man får göra det. Och det får jag ju för det här är ju mitt webbinarie. Så att eh, man får absolut slå ett slag för sin e egen grejer här. Jag skapade den här kursen i somras. Nu ska jag uppdatera den under jul för det har såklart hänt massa saker på ett halvår. Men det är... Igår så var det 587 personer som har tagit kursen, så att det, det börjar bli en ganska bra mängd människor som har gått den här. Och är det så nu att du vill gå världens billigaste ai utbildning som det faktiskt är, jag kan göra otrolig, en otrolig deal för, för vem som helst som lyssnar på detta. Vill du gå det, så lämna dina kontaktuppgifter här. Och nu, så här gör jag nu att nu gör jag det så istället så inte att man behöver inte skriva upp sig på någon e-maillista eller något annat för att få någonting här utan jag vill verkligen bara höra av er som verkligen är sugna på att gå utbildningen. Och vi kan göra superdeals såklart, jag har gjort massa deals med olika företag. Det är liksom, det är återigen, inte ute för att tjäna massa pengar. Men såklart, en liten slant vill jag ju ha för besväret att ha spelat in det. Men bara ni som har spelat in det, eller förlåt, bara ni som är verkligt intresserade utav att jag hör av mig efteråt här och säger jag är sugen på att gå en utbildning. Ni lämnar era e-mail här. Ni andra, ni kommer ju få presentationen sen. Jag tänker att eh, någon gång så kommer vi säkert jobba och göra något kul ihop annars ändå. Det är därför jag ger bort det. Det brukar bli bra ändå. Eh, så där har ni det. Eh, min fru är också väldigt mån om att jag nämner detta och alla mina kompisar som, som har tittat på tidigare webbinarier som har lite mer affärssinne säger alltid du måste vara bättre på att eh, Sälja in din egen kurs. Så nu, är det här är mitt försök. Nu vet jag, återigen, jag, tycker jag gör det här för att jag tycker att det är kul. Det är, det är den primära huvudorsaken till att jag gör det och spenderar tid på det. Men lite kommersiellt fokus kanske man ska, jag vet inte. Det brukar, det brukar lösa sig längs vägen. Det andra det är ju tillsammans. Och tillsammans tycker jag är eh, också jätteviktigt att inte glömma bort för att det är så lätt att man sitter på sin egen kammare och bara oh, nu ska jag försöka lära mig det här. Nej, men gör inte det, gör det ihop istället. Jag älskar RoundTables. Jag tycker att det är helt fantastiskt att samla människor och prata om ett ämne och att verkligen bjuda in till den typen av diskussion. Tillbaka till tiden då, man måste ju avsätta tid för att göra det här, men jag tycker att RoundTables bidrar med det. Det bidrar med olika perspektiv. och Det här är också superviktigt. De organisationer som jag ser som är allra längst fram i detta, de, de gör det här krossfunktionellt. De gör det inte i en silo med bara HR, utan man bjuder in alla funktioner. Man gör det tvärs på hela organisationen för att få olika perspektiv, olika kompetenser, olika bara, eh, jag menar affärsperspektiv på detta. Vad är viktigt? Vad ska vi göra? Vad ska vi prioritera och så vidare. Och det är roligare att göra det ihop också tycker jag, det ska man inte glömma bort. Det är fantastiskt mycket roligare att lära ihop tycker jag än att bara sitta själv. Och det blir det här utbytet, man kan vända och vrida perspektiv, jag tänker så här, vad tänker du? Och så lägger vi till och tar bort ifrån varann helt enkelt. Och, och här är ju, alltså här ska man ju inte gå över ån efter vatten, här kan man ju be ChatGPT om hjälp om man ska nu till exempel göra ett roundtable då, då kan man säga då, vi behöver hjälp att ta fram ett diskussionsunderlag för att lära oss mer om AI och HR. Kan du hjälpa oss med det? Vad är bra frågor? Vad ska vi tänka på? och det är så här, Uppfinn inte hjulet igen. ChatGPT finns ju där. Prata med ChatGPT. Använd det som första grej. Det kan ju vara första diskussionspunkten på ert roundtable Hej, hur, hur tyckte ni det här var att be ChatGPT om hjälp och sätta upp det här roundtablet Det är ju återigen då, uppfinn inte hjulet igen, det finns ju där. Och sen innan vi går in i den sista här så skulle jag, det här är en fråga som, som jag tycker har blivit mer intressant. Och, och det här är då, berättar du för andra att du använder AI i jobbet? Så att om du gör någonting, säg att du får en uppgift, tar fram en process. Berättar du för andra då att du använder ChatGPT för att ta fram processen eller inte? Eller är det fortfarande lite så här, ja, jag vet inte, det är, kanske, är, det, är det verkligen okej okay att göra det eller inte? Så det är det är jag är lite nyfiken på. De allra flesta är mycket, mycket jag här. Jag har fått upp en liten bufferknappar här också. Undrar var den kommer ifrån. Jag ska dela resultatet på sociala medier här sen. Spännande, för att det här är någonting som i ganska många, på ganska många ställen eller ganska många individer som jag pratar med, ska säga, inte ställen, utan många individer jag pratar med, upplever att Nej, men jag, gör, jag delar helst inte att jag gör det för att det känns inte riktigt okej. Okay och är det mitt och är det lite fusk? Ah, får, man, får man eller får man inte? Och det hänger verkligen ihop med den här sista punkten. Jag ska bara låta några svara till. det hundra, Vi väntar till en, ett svar till. Ja, ah, nu, nu kommer ett svar. Eh, för det hänger ihop med den sista punkten som är transparens. Och det, för det av alla jag pratar med så är det också en väldigt, väldigt viktig faktor i detta. Det är otroligt störande att den här bufferg-knappen har hoppat dit för övrigt, men den, vi får leva med det helt enkelt. Eh, och vad menar jag med det? Eh, men det är ju att att vara öppna med att ni använder ChatGPT och att ni, ni har en öppenhet kring det mellan er också i, i teamet, i företaget också. Att ni, om, om ni använder ChatGPT, finns ju andra generativa AI-produkter också ska sägas, de låter ju som SVT eller SR, men, men likväl. Det är tänk på att liksom aktivt dela det, för det har varit ett framgångsrecept för många organisationer som ligger långt fram i detta. Att berätta, men nu, det här är ChatGPT som gör i de, den här processen, eller det var ChatGPT som kom med det här resultatet. Återigen, här, jag vet ju, nu vet jag att eh, jag inte disclaimar att man inte ska använda ChatGPT till hemliga saker och så vidare. Men likväl, nu, då får ni gå och, tillbaka och titta på de webbinarierna. Men nu, för, nu förutsätter jag att man tänker på det. Men, men jobba upp öppenheten kring det. Och prata om det ofta, alltså inte bara så här att ja, nu råkar jag göra det", utan Aktivt, återigen, kommer ihåg den här linjen att man behövde använda ChatGPT mycket för att förstå när ska jag när ska inte använda det? Um. Prata om det då, prata om att nu har jag använt det, det funkade, prata om att det inte funkade också och få in det som ett mindset att när ni står inför en uppgift till, då till, som ett team till exempel Se till att påminna varandra, ja, men vi, går, vi testar ChatGPT först. Och i början kan det ju vara nästan en lite rolig grej, upplever jag i alla fall. Ja, just det, vi testar ChatGPT och sen efter ett tag så får man in det som en arbetsprocess. Mm. Så att jag tycker verkligen det. Och det, att, att vara öppen om det tar ju såklart bort stigmat och det är det man vill komma till. Att det finns en förståelse och en öppenhet kring att ja, vi använder det. Det är en naturlig del av alla våra processer, naturlig del av vårt workflow och som vi, så, så som vi jobbar. Och då tar det bort stigmat, vilket då också bidrar till att fler använder det och man känner att det är okej okay att använda det. Och då får man effektivitetsvinsten, upplever de här företagen. Så det är transparensen. Sen ska jag säga så här också att... Eh, eller det, det var det hela ska sägas kring detta. Jag, vi har en liten Q&A i slutet också. Det ska klocka in på ungefär 30 minuter, men jag vill slänga med er en sista grej här också som en bonus. En one last thing om man vill ha gratis GPT 4. Det finns ju olika varianter av ChatGPT. GPT, GPT 3.5 är ju den som är gratisvarianten, en lite sämre. Men om man vill ha gratis GPT 4 då går man till bing.com. Trodde aldrig i hela mitt liv jag skulle säga att man ska gå till en Microsoft sökmotor för att göra någonting, men här är vi. Så att nu går vi till Bing om man vill ha eh, ChatGPT eh, eller GPT4 gratis eh, och då går man eh, och klickar på Creative eller Precise. Det syns lite litet här på skärmen men om man klickar på Creative eller Precise då får du GPT4, det är den motorn som ligger och tuggar i bakgrunden. Så får du en högkvalitativ GPT4-produkt utan att betala för det. Så det är, är gratisvarianten. Jag tycker ju personligen att du ska börja betala för ChatGPT om du inte har fått en ChatGPT Enterprise-version. Men eh, det är ju 20 dollar i månaden. Det kan man expensa tycker jag. Eh, om att, ja, lär man lär sig att få effektivitet i det där så är ju 20 dollar ingenting. Men nu skulle jag också då innan vi hoppar in i lite Q&A här. Eh, vad tyckte du om detta? Det är det vill jag det är jag nyfiken på nämligen. Och då får man, det är hidden results här för att jag vill inte påverka varandra. Och sen vill jag inte ha det heller om det, om det blir katastrof här. Katastrof, katastrofresultat så vill jag inte att det ska dyka upp här. Ja. Och nu har vi här, ska vi se, oj, oj, nu, nu lyckades jag också göra mig själv jättestor. Det var ju extremt obehagligt. Ja, nu vet jag inte heller vad jag gjorde. Men nu har jag i alla fall frågat vad du vill om AI här. Jag hoppas att det syns fortfarande, who knows. Ja, det blev, det, blev, det blev fantastiskt ju. Vi bjuder på den julgrejen här. Nu ska vi se också, ska jag hitta någon form av... jag heter inte Moderators... Nej, nu var det fel. Där. Ja, ni ser. Det här, det här skulle jag ju träna på innan. Det är ju tydligt. Okay, och jag också, kan inte göra olika saker samtidigt. Kanske inte kommer några frågor. Eller så dödade jag hela streamen här nu. Ingen vet. Ja, här kommer vi fråga. Ja, då dödade jag inte er streamen. Det var ju himla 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 bra att jag inte gjorde det i alla fall. Då. Jag har också lyckats med att klicka bort mig själv också så inte jag syns. Men det, det får ni leva med nu. Jag är ju här i röst i alla fall. Heta spaningen om HR-lön ja, just nu. Ja, min heta spaning är ju att det går att använda ChatGPT väldigt, väldigt väl till att ja, men, ta fram lön, löneunderlag, alltså lönebenchmark. Så att det, det är väl min hetaste spaning just nu i stort att om man vill använda ChatGPT till lönebenchmark så är det faktiskt den helt okej. Okay, speciellt den uppkopplade varianten som jag visar på Bing där. Där skulle jag verkligen säga att den är, är, är grym. Så att, ja. Det, det skulle jag säga. Sen, sen så återigen så här, den kan den göra löne, alltså analyser på jämställda löner till exempel. Alltså, nu tappar jag namnet. Salary, eh, inte salary benchmark, men eh, vad heter det? Lönekortläggningen heter det som man gör varje år. Den kan man använda den till. Eh, det, det skulle jag säga. Nu ska vi se om jag kan göra så här också. Eh, alltså det här vet du, det här skulle jag ju... Här! Har du erfarenhet av Copilot? Vad tycker du? Jag har erfarenhet av Copilot. Jag tycker att Copilot är sådär, om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att det är Det är helt okej okay på, på alla allra, allra flesta... Ja, det är helt okej, okay, men det är, är det top notch? <coughs> nah, de har lite kvar att jobba tycker jag. Jag tycker att användningsområdet och det ser bra ut och det finns en god tanke med det. Men ja, jag vet inte. Det är... Det har lite, det är lite kvar, det, det är bättre än Duett AI. Duet AI som Google har släppt. Det är riktigt eh, intressant om man ska säga så. Då. Den här tyckte jag var intressant. Eh, vilka, exempel, eh, vilka uppgifter ska vi börja med? Ja, det har jag sagt i tidigare webbinarier. det är ju så här, börja i ett problem. Det är, det är egentligen det... Det bästa jag tycker. Så att om, ni, om ni har ett problem som är ofta återkommande, till exempel, ja men vi har problem med att det tar för lång tid att skriva jobbannonser eller det tar, vår onboardingprocess är inte helt hundra. Men liksom Identifiera ett rejält, riktigt problem som ni har och sen börja med att titta på hur kan vi lösa det med hjälp av AI. Så att det, det är mitt bästa tips, att börja i någonting riktigt. Börja i någonting rejält som ni står inför och som ni har, inte någonting som är påhittat, utan bara ja, ett riktigt rejält problem. Det tycker jag är det allra allra bästa. Sen, de allra flesta börjar med typ rekrytering. Alltså, hur skriver jag jobbannonser? För att det är textbaserat, det är ganska enkelt. Så att, ja, jag tycker verkligen att det är... Um det, det, det är nog där man ska börja, tycker jag i alla fall. Titta på en jobbannons till exempel. Men det, det finns säkert andra perspektiv på det här också. Men jag gillar att börja i problemet, det, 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 liksom det reella problemet tycker jag är, är bra att börja med. Nu ska vi se. Lyckades jag ta bort den nu eller? Ja, det var en fråga om vilka andra verktyg finns det på arbetsplatsen? Eller vilka andra verktyg finns det kopplat till? till HR och det finns massa, jag har gjort en lång lista, fullstackhr.io så ligger en en kanonlång lista på HR-verktyg. Några personliga favoriter, om jag ska bara namedroppa, så är det hollyhires.ai uh, hollyhires är en sourcer som du kan sätta iväg, en AI-sourcer, funkar helt okej. Okay. MetaView som ligger med och lyssnar på alla intervjuer som du gör. Harriet, full disclaimer, är med i, i uh, inte i ledningsgruppen men i advisory boarden för, som är ett svarssystem för AI. Alltså typ en automatisk assistent som svarar på vanliga frågor. Hur mycket semesterdagar har jag kvar? Hur tar jag ledigt för att vara föräldraledig och så vidare? Så att Harriet är en sån typ av bot. Så att ja, det är, det är det. Nu ska vi se. Tar vi en annan fråga. Bästa tipsen för att använda AI inom LND? Ja, jag gillar ju jättemycket att göra trainings i ChatGPT. Jag tycker att göra skalan till trainings är fantastiskt i ChatGPT. Det är ju en väldigt kopplad LND-fråga. Så att, chat att använda det för att skapa struktur för trainings. Man kan också vara väldigt specifik med vilken målgrupp man vill nå. Så att det här, den här typen av målgrupp, de kommunicerar på det här sättet oftast. Ja, vad det än må tänkas vara, så kan man lägga in det där och få väldigt anpassade trainings till, till just ja, den målgruppen eller till vad man ska göra. Så, att, så för att ta fram eh, eh, som träningsprogram för chefer till exempel, är helt magiskt. Du får ju så mycket grund eh, kopplat ifrån det. Du får inte alla svar, men du får eller liksom, du får inte allt 100% procent klart såklart, men du får väldigt mycket, eh, väldigt mycket klart. Eh, här är en, en snabb fråga eh, har du testat Bard? Jag vet inte vad, ibland trycker, kanske jag trycker på fel knapp här inte jag. Eh, har du testat Bard? Jag har testat Bard. Jag tycker att Bard är sådär fortfarande. Vi får väl se eh, hur det är. Eh, Ja. Hur det, hur det utvecklar sig, så kan vi väl säga. Eh, Bard, det är Googles eh, chatgpt GPT. dödare kan man väl säga. Eller jag tror inte att det är det, men ja. Kan man använda AI i search kopplat till LinkedIn? Yes, det kan man. Det är väldigt många som kör eh, boolean Search Strings in i ChatGPT. Då skriver man, jag vill ha den här typen av kandidat. Kan du hjälpa mig att göra en söksträng till LinkedIn? Och så får man det ut på mm. ungefär tre sekunder. Eh, är, jag, är det jag som är dum eller på? Nu ska vi se då. Jag tycker, jag tycker att jag klickar på approve, men eh, ja. jag måste förmoderera alla frågorna. Eller jag har valt det så. för att man vet aldrig. Jag har många trollkompisar. Eh, eh, frågan var så här, kan man, hur lyfter man det här i en ledningsgrupp? Ja, men... För det första så tycker jag att man kan göra det individuellt. Prata med medlemmarna i ledningsgruppen. Har du använt AI? Har du använt AI? Alltså bara få en, en sens för det. Men sen så annars kan man ju bara ta upp det som ett topic. Jag tycker att AI verkar intressant. Vad tycker vi om det? Vad är, liksom, vad är era tankar kring det? Få upp frågan på bordet bara. Men, men att ha det som en dagordningspunkt kan man göra det som liksom kontinuerligt om man vill till exempel. Men det är väldigt viktigt att få med en ledningsgrupp på tåget så att de vet att det händer. Och det var också en fråga här om policy. Ja, det tycker jag att man bör ha en. Jag har pratat om det tidigare. Att man bör ha en policy. Jag har tagit fram ett dokument också som är kopplat till policy där du kan copy pasta och ja, använda som ett underlag för att skapa en policy. Så att eh, det går alldeles, alldeles, utmärkt att göra det. Eh, men i ledningsgruppen tycker jag, lyfta frågan. Jag, jag, jag gillar att prata individuellt med folk innan man lyfter en sån sak. Så att ja, då hade jag nog tagit det individuellt med folk och säga. Vad, vad tänker du om AI? Är det något som du har tänkt på och tittat på? Och sen utbildning. Jag vet flera, flera, flera företag som har eh, tagit in både till styrelse och till ledningsgrupp, utbildare som pratar om AI och sagt att det här är viktigt, vi behöver förstå detta. Som vi pratade om innan, så här, det är tid, det är tillsammans det är transparens. Det gäller ju även i ledningsgruppen att man avsätter tid, att man ja, försöker förstå det. Vad kommer det innebära för oss som bolag till exempel? Det är kanske så här, det är, och jag tittar där. Det är de kommer i ordning och det är jag som är lite dum. Ja, jag fattar. Vad tror du om mikro-GPT? För HR, jag tror att mikro-GPT är fantastiskt. Jag älskar mikro-GPT. Jag har hur många som helst själv. Framförallt, jag byggde ju, och det kanske är någon från facket här, jag ska inte säga det då, men jag byggde ju en mikro-GPT på alla Avtal i Sverige, typ inte alla, men väldigt många. 223 stycken tror jag det är, eller något sånt där, för om vi ska vara specifika. Så byggde jag en mikro-GPT för det, som svarar på arbetsrättsfrågor. Så den börjar en mikro-GPT är ju en liksom specialanpassad GPT för, för HR, eller för vad det än kan tänkas vara egentligen. Så byggde jag den från facket och då, då tjongade jag in alla kollektivavtal och sen så började den med att fråga vilket kollektivavtal har du och sen ger den råd kopplat till det, då, arbetsrättsliga råd. Det funkar fantastiskt. Det kanske är någon, nu ser ju inte jag LinkedIn här, men det kanske är någon som är, kan vara vänlig nog att posta en länk till det. Jag tror att den, det är säkert någon som sitter på den länken, för det är väldigt många människor som använder den väldigt, väldigt mycket. Så kan vi sammanfatta det. Hur får vi tillgång till din dragning? Det får du om du hänger kvar i Mentimeter efter det här är slut. Ska vi se här. Den här tyckte jag var, den här var intressant. Ska vi se då. Hur kan man använda AI för att förbättra anställdas det är en otroligt fascinerande fråga tycker jag. Jag postade på Fullstack HR förra veckan ett fantastiskt exempel tycker jag från detta. Det här var en person som ville vara anonym och jag förstår hen för att det kanske var lite svajigt GDPR-mässigt, jag vet inte. Men det var, därför, det var det som den hänvisade till. Jag tror inte att det var det egentligen, men, men det var den den personens ursäkt i alla fall för att de inte ville gå ut med det eh, publikt. Men vad de gjorde då, det var ju att ta, de hade ju, ett, som jag tror väldigt många andra har också, de här engagementverktygen. Och vad de gjorde då, de laddade ner den datan, in med det i ChatGPT, analyserade resultatet, vad kan vi göra, vad ser du, vilka trender. Och sen började de prata med datan helt enkelt, det var ju som att någon tolkade datan åt dem. Nu betalar de för ChatGPT, så att, jag vet inte, jag har inte testat det själv på det sättet. marken med betal eller eh, gratisversionen, så nu får ta det med en nypa salt. Men de här betalade för ChatGPT, tjongade in datan där, började prata med datan och fick då resultat tillbaka. Okej, vilka team ska vi eh, titta på? Var, ja, vad, kan, vad ska vi göra helt enkelt? Eh, var ska jag fokusera mitt, eh, mitt fokus någonstans? Sen, sen tänker jag i nästa steg så skulle man vilja ha ytterligare mer data in och börja prata ännu mer med datan för att ja, ta in mer parametrar. Men återigen, det är, så här, det är avvägningen då. Hur mycket, ska man göra, ja, hur, ska man, hur mycket ska man klampa in i någons privatliv? För man skulle kunna analysera allt till döddagar typ. Engagemang i Slack eller Teams eller vad som helst. Hur mycket mail skickar en person? Vem skickar en mail? Vad skriver de i e mejlet? Alltså, det går att göra hur detaljerat som helst. Sen ska vi eller inte, det är ju en annan fråga, det pratade vi om sist också tror jag. Men, men det tyckte jag var ett bra exempel. De anony an anonymiserade såklart datan för den var, den, ja, den var anonym när den kom, men den hade någon form av tagg på dem. Men, men det var mer på teamnivå som de tittade då. Så att det är väl ett sätt som man skulle kunna börja prata med sin data på ett sätt som ja, de i teorin har sagt ska vara bort det väldigt länge, men som i praktiken kanske inte... Ja... Det, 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 det kanske inte går, faller fullt ut. Här har vi också exempel på företag som är AI on-prem för att hålla företagsdata säkert. On-prem betyder alltså att man, man hostar själv och kör på server själv. Jag har hört om en handfull företag, men jag vet inte vilka jag får säga eller inte. Men jag vet en, hand, en handfull företag som kör, nu tappar jag den, den franska Mistral. Eh, Mistral eh, är ett franskt bolag som gör en liknande ChatGPT-grej. Eh, där du kan, ladda ner hela, du kan ladda ner din egen version av ChatGPT och köra den på en, på en dator egentligen. Du behöver inte en server heller. Utan du kan köra den på en dator. Jag vet en handfull företag, men jag, har inte, jag är lite mindful om att inte droppa det. Men jag vet fyra företag som gör det. Jag vet betydligt fler, inklusive av vi själva som kör ChatGPT Enterprise. Det är ju inte en prem lösning på, på det sättet. Men det är ju en, ändå bedömt som, när vi tittar på det och när andra tittar på det också, som en lösning med väldigt hög säkerhet. Sen i personuppgifter ska man inte tjonga in där ändå, men den har en hög säkerhet generellt sett. då. Men jag vet att ett gäng som kör Mistral. Mistral är gratis också, så att det kan man ju göra om man har en intresserad IT-avdelning. Så kan man ju gå till dem och be dem titta in i det, om de vill det. Um, och det, alltså det kom in jättemycket frågor. Hej, hej och hå säger jag. Vad kul att ni var så engagerade. Men jag säger så här också att uh, vi har nått slutet av presentationen. Jag ska gå tillbaka, inte så extrem full screen som jag var tidigare, men ändå lite här. Och tackar jättemycket jätte för uh, informationen här. Um, eller jättemycket information. Nu, jag, jag ska inte läsa samtidigt som jag pratar, så kan vi, det kan vi konstatera. Jag tackar så jättemycket för engagemanget ska det stå. Eh, jag är superglad att ni alla har dykt upp. Jag är också mindful om att hålla tiden här såklart. Eh, jag är ledsen för att jag dök in här med en stor bild och sen försvann. Men så får det vara lite. Jag är supertacksam för att ni kom. Eh, och Jag ser också att ni har folk, eh, folk delat, eh, skrivit kommentarer. Tack så mycket för alla kommentarer och tack Deeper jag ser att du har kommenterat jättemycket. Där. Gillar ni det här så blir ingen gladare än jag om ni delar vidare det här. Det kommer ju ligga på, på LinkedIn. Och tyckte ni att det var hjälpsamt, alltså det, jag tar, jag tar inget betalt, jag tar inga e-mails, ingenting. Men, men det som jag gillar verkligen det är att vi inom HR, att vi driver på det här och att vi blir bättre och att vi försöker lära av varandra. Så därför om ni vill dela det här som en post på LinkedIn, så blir jag så himla glad. Det är det, det är det bästa ni kan göra och det mest tacksamma jag kan bli om ni gör det. Så, och det kostar ju ingenting att göra det, tar två sekunder, bara, kan inte bara titta på det här webbinariet med Johannes? Om ni tyckte det var bra, vill säga. För då blir jag jätteglad. Så säger jag så här också, god jul och, och gott nytt år och tack för det här året. Det här har varit ett knäppt år för egen del med så mycket engagemang, så mycket roliga saker som har hänt och det är ju tack vare er och tack vare internet. Och jag är fortfarande helt blown away av internet eh, så här många år senare. Men nej, återigen, från djupet av mitt hjärta, tack så hemskt mycket för allt som ni har kommit med input och engagemang och ja, allt ni har bidragit med. Det är så, så värdefullt, jag är så glad för det. Så, så säger vi så, så kommer vi inte göra något mer webbinar det här året, men nästa år så kommer vi 100% fortsätta de här webbinarerna. Så tack så hemskt mycket och så får ni ha en fantastisk dag.